Hey, jag heter William. Joel. Marcus. Och Alex. Vi har väl utformat vårt nya nummer efter det som Tobbe sa förra gången. Jag tror att juryn förväntar sig snabba moves och bli lite mer explosiva och så. Mer dynamik i allting. Kom igen, grabbar. Nu kör vi. Nej. Yes! Anfålda? Ja. Ja. Jag ska vara ärlig, i början kände jag så här bara, nej, jag vet inte. Det känns så här, är man i en etablerad genre som dans är, då måste man inte bara vara väldigt bra. Det måste vara som man bara, det ska vara otroligt bra. Och ni är faktiskt så coola. Jag tycker faktiskt som Tobbe Trollkar också att det var väldigt fräscht gjort. Men för mig räcker det inte. Tyvärr. Det jag tycker är häftigt med er, det är att ni är verkligen en grupp. Och jag tycker det var ett innovativt nummer, spännande att se hur ni utvecklar. Ändå håller ni liksom i samma musikgenre. Det känns som ni har hittat er nisch. Det känns som något helt nytt. Ni var så. Ja, grabbar. Två gröna, en röd av surpuppan Bert. Vad säger ni? Ja, han vet inte vad han snackar om. Ja. För det här... Ja, jag tyckte det var kanonbra, måste jag säga. Men jag har ju inget att säga till dem. Tyvärr. Men tittarna. Tittarna där hemma kan ta er till final. Och är det så att ni där hemma vill se mera funky dance i finalen, då ringer ni och röstar på de här grabbarna. 099 414 01. Funky Four Brothers!